2439, eh, x är lika med 2. så om vi tar basen till, till båda, log x är lika med lo, en, tio upphöjt till 2. Så allting som ni gör på vänsterled, ni måste göra också på högerled. Om... Eh, enligt definitionen, så vänsterled blir bara x och så har vi 100. Pode passar, ve? Log of hundra uh, er tvo. B. Tio uphoi til log of x, elicam et tio uphoi til fem. Det vil seia, x mos evara hundra Fem. Precis. C. Log at tio uphoi til log of x, elicam et, 10 upphöjt till negativ 3. Det vill säga, har vi x bara där nu då, då har vi en del. Så har vi 0,001. D, Log av 10 upphöjt till log av uh, x eller kan x 10 upphöjt till negativ 1.